Nu kör vi korthårig version av Siris hår. Filma Siri lilla. Absolut. Något mer band? Typ som en liten fast något mer band. Alltså, ja, i den kassen där. Så om mitt går så borde hennes gå. Alltså om mitt går så borde hennes gå. Ja, hon har längre. Ja. Stressar du nu eller du blir inte så trött? Nej, lite stressad. Det är någon som har glömt en perm idag. Nej, det hoppas jag inte. Det är kanske någon här då. Ja. Vem äger denna? Det kanske markerat någonstans. Jag tror det var denna sidan skulle vara. Du får låna klämmor här borta, Mille. Så se, har du dina egna klämmor? Vi kan ta en kort liten här. Kan ni ge Camilla en vara? Så jäkla skönt att få cykla hem. Vem vill ha den här? Camilla. Okej. Lilla, jag tar upp dig här med min kort. Jag måste hända. Jo, jag ser att jag ligger där. Den här gjorde jag på Karonis. Målar. Vilken snygging. Jättefin. Alltså det är lite på gränsen. Det är ett extra. Det är ett del. Nu ska den här sen då. Åh, Karin, så söt du blir. Sen ska den bak och göra en liten... Ja, just ja. Om ni tittar i min kassa där här så finns det bruksanvisning till hur man gör det här. Det glömde jag ju dela ut nu i den allmänna stressen här när alla hämtade. Men då vill samma sak gällande. Ja, nu vet jag inte vilka som har tagit band värst. Nej, alltså, bruksanvisning. Bruksanvisning, ja. Jo, ja. Ja. Är du säkert? Sen finns bruksanvisningen också laddad ner från Folkdanslagets hemsida. Och det heter Lunds studenters folkdanslag, är ett enda långt ord. Nu får vi ha ner klämmen. Det var ju fint. Det är bra om du är så långt. Men Gina, en av Gina sådana är typ hela mitt match. Men det gör... Nu är mina klämmor slut. Ja! Vi fick sin förklaring på en gång. De har konstaterat att det var en perm över. Okej, och det är bara att försöka göra så bra som möjligt att ta fram här. Ja, precis. Här blir det ju det knepiga man ska runt om här då. Och då kan man... Oj. Trixa lite. Ska den vara överlunda? Trixa lite grann här bara för att försöka få... Improvisera. Wow. Improviserat. Alltså, tror du inte så gott? Detta är inte bra. Du får nog titta. Alltså, jag ska inte göra någonting med detta här. Men liksom bara... Jaha, ja, ja, det ska gå. Det gör ju. Det går ju. Ja. Jävlar vad långt fram de är. Hur ser det ut? Höger och upp och långt fram är ju knepet med några kort hår. För annars funkar det inte. Vad sa du? Ovanför öronen om man har riktigt kort hår. Ja. Har man långt hår kan man göra en hästsvans längst bak och dela den. Då har man ju inga problem alls. Ser det ut? Längst bak. Ja, om man har jättelångt långt hår. Alltså så här, så bra. Typ. Sådär midje långt som du har. Du börjar ju långt, långt, långt bak. Och gör en, kanske en. Titta vad fint. Oh. Och nu blir det långa band till dig här bak. Och då får du bara göra stora rosetter här. Nu vet jag att någon klarar av att göra. Nej, vad gulligt. Det kanske är trätt lite för tätt. Är det det, Victoria? Skulle det vara lite glesare i band? Titta på Karin där. Vi ska se här. Ska jag bara försöka. Jag tänkte att kanske håret ska synas lite mer. Jag vet inte. Lite grann. Pitt.
Ja, alltså det där är en tyck- och smakurtätt man vill linda. Du har lindat väldigt, väldigt tätt. Och